Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Chelsea och kommer från USA. Idag ska vi tala om beskattning. Finland är en välfärdsstat och den statliga servicen finansieras med skattemedel. Om du är anställd är det din arbetsgivare som sköter om att din skatt betalas in till staten. Ifall du har ett företag är det du själv som ansvarar för att skatten både deklareras och betalas in. Företagaren Mattias ska berätta om vilka olika skatter en företagare måste känna till. Enligt finsk lag måste man redogöra för alla sina inkomster och betala skatt därefter. Finland har ett förhållandevis högt skattetryck. En väldigt stor del av våra inkomster ska betalas i skatt och det här är priset vi betalar för sådan statlig service som till exempel gratis utbildning och sjukvård. Precis som en anställd lönearbetare behöver också en företagare betala skatt. Det finns i huvudsak 3 olika skatter som en företagare kan behöva betala. Inkomstskatt, samfundsskatt och moms. Inkomstskatt betalas av firmor och delägare i personbolag då företagets vinst räknas som delägarens personliga inkomst. Inkomstskatt betalas av företagaren själv men bara om han eller hon tagit ut vinst från bolaget. Aktiebolag och andelslag räknas som självständigt skatteskyldiga och på företagets vinst betalas samfundsskatt. Den skatten ska betalas av bolaget oberoende om någon vinst har betalats ut till delägarna. Mervärdesskatt, som ofta kallas bara moms, ska betalas av nästan alla som säljer varor eller tjänster förutom ifall företagets omsättning är väldigt låg. Som ny företagare måste du sätta dig in i hur du kommer att beskattas. Inkomstskatt räknas procentuellt på din totala årsinkomst, men skattesatsen är rörlig och alla betalar inte samma procent i skatt. Vad beror det här på? Inkomstskatten i Finland är progressiv. Och det betyder att skatteprocenten växer i takt med inkomsterna. Låt oss säga att du tjänar 10 000 euro i året. Då betalar du cirka 8% i skatt, alltså ungefär 800 euro i året. Om vi istället tänker att du tjänar dubbelt mera, alltså 20 000 euro, så höjs skatteprocenten till ungefär 15% och skatten blir cirka 3 000 euro. Det är alltså inte bara summan pengar du ska betala i skatt som stiger, utan också skatteprocenten stiger i takt med dina ökade inkomster. Den maximala skatteprocenten ligger över 50%, så riktiga höginkomsttagare betalar mer än halva sin inkomst i inkomstskatt. För firmor och personbolag delas inkomsten upp i förvärvsinkomst och kapitalinkomst. Förvärvsinkomst är den inkomst som kommer från företagarens arbete, alltså då företagaren utför en tjänst och får betalt. Eller då företaget säljer en vara till ett högre pris än inköpspriset och således gör en vinst. Kapitalinkomst betyder att inkomsten kommer från företagets tillgångar, till exempel en hyresinkomst eller ränta på pengar som man placerat eller lånat ut. Nya småföretag har vanligen inte så mycket tillgångar, så oftast räknas hela inkomsten som förvärvsinkomst. Om din omsättning är låg betalar du skatt endast en gång per år efter räkenskapsperiodens slut. Ett företag med större omsättning betalar skatt i jämna rater under årets lopp. Det här kallas förskottsskatt. Vad innebär det? När ett nytt företag bildas
ska ägaren meddela skattebyrån om de uppskattade inkomsterna under det första räkenskapsåret. Det är svårt att på förhand uppskatta sin årsinkomst exakt, så man får börja med att göra en gissning. På basen av den bestämmer skattebyrån din skatteprocent. Om omsättningen förväntas bli relativt hög kommer skattebyrån att beskatta företaget på förhand i jämna rater under årets lopp. Du betalar ibland alltså skatt på inkomster som du ännu inte haft, men troligen kommer att ha. Syftet med det här är att jämna ut skattebördan. I annat fall skulle företagaren avkrävas en väldigt stor summa i skatt efter att året är slut. Efter kalenderårets avslut räknar skattebyrån ut om man har betalat för mycket eller för lite skatt och skickar ett brev. Brevet kan innehålla glädjande nyheter om att man får så kallad skatteåterbäring, alltså att skattemyndigheterna betalar tillbaka de pengar man har betalat för mycket. Ibland betyder brevet att man får kvarskatt och att man måste betala in mera pengar i skatt. Förutom inkomstskatt måste en företagare också betala moms, alltså mervärdesskatt. Hur fungerar momsbeskattning? Faktum är att vi alla betalar moms på varor vi köper i butiken. Vi tänker bara inte på det eftersom momsen är inkluderad i priset. Mervärdesskatten för de flesta varor ligger för tillfället, alltså år 2020, på 24%. Det betyder att om en butik vill ha 8 euro för sin produkt så måste den slå på 24% och priset ut till kunden blir då 9,90. Av de 9,90 som butiken får in av kunden ska 1,90 betalas till staten. Förutom att staten får in mera skattemedel via momsen är den också ett politiskt styrmedel. Vissa produkter och aktiviteter som till exempel idrott, böcker och kulturevenemang kan ha sänkt moms eller vara helt momsbefriade eftersom staten vill uppmuntra medborgarna att konsumera dessa. Momsen är egentligen inte en skatt som företaget betalar till staten, utan en skatt som företagets kunder betalar till företaget och som företaget i sin tur betalar in till staten. Det är företagets ansvar att deklarera och betala in momsen till skattemyndigheterna. Beroende på företagets omsättning varierar antalet gånger som momsen ska deklareras och betalas per år. De flesta företagare i Finland måste betala både inkomstskatt och moms. Inkomstskatten är procentuell och även progressiv. Moms läggs till priset på de flesta varor och tjänster som säljs.